Det här ser bra ut. Mm. Ja, det tycker jag med. Här börjar vi. Karin, nu börjar du med att ta vattenproven. Ja, visst. Det här måste vara växten vi har letat efter. Mm. Vad är det? Jag vet inte. Visst kändes det obehagligt i träsket idag? Ja, det känns som att man får lätt för oss. Mm. Vad skönt att vi är hemma nu i alla fall. Ja, väldigt skönt. Jag tror att det var någon. Vet inte. Konstigt. Men ska vi släcka lampan? Ja. God natt. God natt.